Gift vid första ögonkastet, profilen väntar barn, stora lyckan. Det höll inte mellan Linnea och Jimmy i Gift vid första ögonkastet, men nu blir hon snart mamma på annat håll. Hör ni, det kommer en bebis, skriver Linnea på sin Instagram. Linnea Ahlsberg, 28, var en av flera medverkande i årets säsong av Gift vid första ögonkastet. Där parades hon ihop med Jimmy Nordqvist, men det höll inte. Linnea valde dessutom att hoppa av experimentet, och som tittare lämnades man med många obesvarade frågor om varför. Jag tror att Linnea har nått en gräns när det kommer till intimitet, som Jimmy inte riktigt förstår, sade sexologen Kalle Norvall i programmet Följt av. Det är ju onekligen något som hänt er emellan. Vad är det som har skett? Jag vet inte hur jag ska förklara det. Men jag har känt mig trängd och jag känner mig besviken. Jag vill inte känna mig trängd och instängd. Jag vill inte att någon ska ta på mig när jag inte vill. Jag vill också att man ska förstå vad det är jag menar med att inte ta på mig när jag inte vill, och inte tycka synd om sig själv, svarade Linnea Ahlsberg. Men Linnea gick inte från programmet helt lottlös, hon fann vänner för i livet i bland annat GV-deltagaren Emmy Johansson och relationsexperten Kalle Norvall. Gift vid första ögonkastet, Linnea ska bli mamma. Och nu har hon ytterligare en enorm nyhet att glädjas över. Hör ni, det kommer en bebis, skriver Linnea Ahlsberg på sin Instagram. Bilden visar hur hon tillsammans med pojkvännen på en sommaräng. När hänt nu, Linnea berättar GV-profilen att hon knappt är halvvägs genom graviditeten. Jag är i vecka 18, måendet går upp och ner men idag mår jag bra, skriver hon i ett meddelande till hänt. Det gick snabbt mellan henne och nya pojkvännen, som varit tillsammans i drygt ett halvår. Tidigt i våras, svarar hon på frågan om när de träffades. På Instagram fylls kommentarsfältet med kärlek och gratulationer. Finaste ni. Ser så mycket fram emot bebisen, skriver goda vännen från programmet Emmy. Och likaså deltagaren Rosanna Segerstedt. Längtar. Ni kommer bli världens bästa föräldrar.